Hur känner man igen en psykopat, och vad är det för typ av människa? Det finns ju ibland kvinnor som brukar säga att de har levt med en psykopat eller lever med en psykopat. De blir inte alltid trodda. Vilket kanske beror på att det är väldigt svårt att upptäcka en psykopat. Anders. Ja, precis. Psykopati då, det är liksom att man saknar samvete. Man manipulerar och ljuger. och... Vad som är väldigt centralt i det här är att man har ingen empatisk förmåga. Om jag smäller igen en bildörr på min hand, då kommer det aktiveras områden i min hjärna för smärta. Mm. Om jag ser dig klämma din hand i en dörr, så aktiveras samma områden i min hjärna, men på ett lite annat sätt. Mm. Så att man känner, om inte, man känner inte den andra smärta, men man känner obehaget. Och det gör inte vissa personer. De kan... De kan... Den där reaktionen går inte igång? Den går också. inte igång, och den är grunden för empati. Då. Mm. Och, och det är så att, eh, att den här empatiska förmågan är något vi har mer eller mindre av. Psykopater kan förstå känslomässigt, eller för, kan förstå intellektuellt att något är mm. ont, men de känner inget. Mm. Vi har en lista på några av de grejer som du eh, räknade upp, för det här är ju en störning, eller hur? Att... Det är inte en diagnos, utan en störning. Ja, det är en personlighetsstörning. Ja. Precis. Så, och, och den omfattar då att man har inget samvete, man har en empatistörning också att man har en ovilja att anpassa sig till lagar och regler. Regler gäller inte mig. Av någon jag, står över jag står över det här. Liksom. Mm. Och, och man manipulativ. Ja, och många är väldigt manipulativa mm. och duktiga på att maskera det här. Och jag brukar mm. tänka det att en bra psykopat, inom situationstecken. honom eller henne, upptäcker man inte lika lätt. i alla fall. Medan en dålig, det är de man märker. Mm. Så Duktiga psykopater som manipulativa så deras omgivning märker inte det här. De som står närmast, de märker det. Men du, i en relation, för det är fler män eller kvinnor som man vet har störningar. Det är fler män, ja. Och det vet man inte varför? Det är... Okopati är nog är, är delvis genetiskt. Och man brukar räkna med att känslokyla är ett personlighetsdrag som beror till 50 på ens genetik. Då. Och så kan man vända på det och 50 vad beror det på? Och, det, och 50 beror på miljön, när ja. man har växt upp. Så det är både arv och miljö. Mm. Men det är vanligare bland män. Så om man har en psykopatstörd person i släkten mm. men en bra miljö när man växer upp, så behöver man inte utveckla det? här? Absolut. Så kan det vara också. Så kan det definitivt. Ja. Absolut. Men du, de som lever med män, då, som det oftast är i en sån här relation, då har du sagt väldigt tufft lämna. Ja, jag tror det. Det är ett hårt råd, jag vet det. Men det här är toxiska personer. Det här är liksom rovdjur som parasiterar på sin omgivning. De här ska man inte ha i sitt liv. Går de att eh, bota? kan man ju inte säga, eftersom det inte är en sjukdom eller en diagnos. Men vad kan man göra med en person som kanske vill förändras? Ja, det finns terapi, och, och det är väldigt svårt att förändra någons personlighet. Men det man kan försöka inrikta sig på är att förändra beteenden i konkreta situationer. Det, det, det går, det, men det är svårt, och det tar lång tid. Och Det bygger på att personen då har en vilja, en sjukdomsinsikt och det har de här personerna inte men Hur ofta hittar man psykopater bland kriminella? Det är klart överrepresenterat bland kriminella. Man brukar räkna med att befolkningen i stort så har en procent så mycket av de här dragen –så att man skulle kunna klassificeras som en psykopat. Så, och, och, för det, här, det här är en gråskala. Det är inte så att man antingen har det här eller inte. Utan mm. det, vi befinner oss alla på en sån skala, men en procent har så pass mycket –så att det, skulle kunna vara, så att det här är psykopati. Bland, Bland fängelser tror man kanske att det är 10–20 mm. Men det viktiga att komma ihåg här är att alla kriminella är inte psykopater. Och mm. alla psykopater är heller inte kriminella. Mm. Men en eh, välmaskerad psykopat mm. som manipulerar omgivningen så bra att man inte ser empatistörning eller mm. kylan. Har du mött sådana personer? Ja, jag, jag har haft turen att inte springa på det privat någon gång i livet. Men jag har sett det ett antal gånger i jobbet. det. har gjort och vad, hur skulle det kunna yttra sig i en relation? Det är liksom väldigt manipulerande personer som sätter sig själva helt i centrum som inte har förmågan att förstå att andra har behov eller inte bryr sig om det. Egentligen, i egentligen grund och botten, liksom. Vi har ju också pratat här om narcissism, som kommer av den här myten med Narcissus som ja, gillar sin spegelbild mest av allt. Ja. Eh, vad är skillnaden? En narcissism. Det är liksom en enorm drift att vilja stå i centrum och synas och, och så där, eh, exponera sig själv. Och det, och det kan gå hand i hand med psykopati, men det behöver inte göra det. Mm. Och Det behöver inte vara en empatistörning i att vilja det stå vara det, det behöver inte vara, precis. Det här är liksom att man sätter sig själv i centrum. Andras behov betyder ingenting och så vidare. Men du, Jag tänker på ett samhälle. då. Det primitiva samhället behövde ju alla typer av människor. Ja. Vad skulle man haft för användning av psykopater? Ja, det är ju en väldigt bra fråga. Och jag tror att men Den krassa sanningen i biologi är att det som spelar roll är om man överlever eller för, och för sina gener vidare. Mm. Det är ju bara det som spelar roll evolutionärt. Liksom. Mm. Och Det har nog funnits en slott för de här pers för personer som är hänsynslösa som kan gå över lik och struntar i andras behov att liksom exploatera sin omgivning och då få åt sig och på det sättet då mm. överleva och klara sig. Känner du att det finns en risk i dagens samhälle? Vi har nyligen haft ett tema om eh, autism och vi har tittat på Asperger. Eh, känner du att det finns en fara i att samhället blir så trångt så att personlighetstyper nu får en diagnos? Ja. Absolut, det tror jag ligger mycket i. Vi, vi människor har en stark drift att kategorisera vår mm. omgivning snabbt. Framförallt att kategorisera varandra. Vem kan jag lita på, vem kan jag inte lita på? Och så vidare. Som och, är en naturlig eh, precis. instinkt. Precis, en det. instinkt som har varit livsavgörande mm. för oss historiskt. Så Vi stoppar liksom hela tiden in varandra i boxar mm. baserat på små ledtrådar vi får. Dagens boxar vi stoppar in varandra i det är psykiatriska diagnoser. Och Vi börjar se dem överallt. Jag undrar om inte han har adhd, jag tror yeah. farmor var autistisk och jag undrar om inte. Och om så vidare. Och, så mm. vidare. Och, och Det man måste förstå med de här diagnoserna är att det här är inte svart eller vitt. Alla har drag av adhd. Vissa nästan inga, andra mycket. Alla har också mer eller mindre autistiska drag. Vissa nästan inga, andra mycket. Alla har dessutom, och så vidare, mm. psykopatdrag. Vissa är i princip inga alls och andra mycket. Så att vi befinner oss på alla de här skalorna och Det låter komplicerat, och det är precis därför att mänsklig natur är komplicerad. Mm. Så det jag tror riskerar hända är att vi, vi tajtar till normalgränserna för vad som är normalt mänskligt beteende. Vad Ser du en fara i det? Jag tror det. Jag, jag gör det därför att de här kan då, det viktiga med de här diagnoserna är att man kan hjälpa folk till behandling. Det är mm. det enda man mm. att sätta en diagnos. Gör livet lättare för, att, för dem och för omgivningen. Precis, mm. och att, Kategorisera för mycket övrigt tror jag riskerar skapa självuppfyllande profetier. Om man får höra att du har ADHD, ja, då kan inte jag ha en, gå, en, gå en utbildning. Jag kan inte sitta på en föreläsning, för jag kan inte koncentrera mm. mig. Du har autism, ja, då kan jag inte jag ha en normal relation. Det är inte så. De, mm. så, så. Så det är därför jag tror att vi ska vara lite försiktiga mm. med den här diagnoshysterin. Mm. Då, liksom. Och samtidigt så finns det människor som kämpar för att få hjälp och just få en diagnos. Precis, och i och med att om då, som det är nu, att 10 av alla pojkar har en ADHD-diagnos till exempel, då får de som har verkligt svår ADHD, då får de höra, du har du också ADHD? Ställ ställde sist i kön med 10 av befolkningen. Det är det som är problemet, mm. att då, står det, då, då hamnar de med störst behov i skymundan. Mm. Då, liksom. Ja, och nu när det handlar om psykopater ska vi bara titta på det som man brukar ofta tala om kända psykopater. Vi ska ha tagit fram tre bilder här. Eh, och det är ju eh, ledare som... Ja, du, man, här ser man ju. Ja, det, här, det här är ju liksom då tre monster, som, som Hitler och Stalin och Anders Bering Breivik, som, mm. som är bilden av den här klassiska psykopaten. Mm. Och de här tre har, hade, ju, eller har, med all sannolikhet eller är psykopater, mm. naturligtvis. Mm. Men det är det som är grejen, att det det är är inte bara det här som är psykopati. Psykopater är inte monster som är mördare eller sitter i fängelser utan det här är personlighet, personlighet som kan manipulera sin omgivning och smälta in väldigt bra, som vi kan missa. Men återigen, det är, man räknar med att en procent av alla har så mycket av det här draget att det är värt att sätta diagnos. Så att det är inte så att det finns en psykopat i varje gathörn. Nej, som man ibland får det var, en, vad sa du, en procent? En procent ungefär. Ja. Mm. Ja, eh, spännande. Jag vet inte varför det här med psykopater alltid har intresserat människor. Romaner har skrivits kriminalromaner inte minst. Och det har varit något med, med det här, mytiskt nästan. Ja, det, absolut. Och jag tror att det beror på att den här dubbelnaturen mm. i det här Det fascinerar oss, att vi liksom har de här personerna kan vara väldigt charmerande och manipulativa, och de smälter in och omgivningen uppskattar dem och så visar det sig att bakom det så är det bara ett stort mörker. Mm. Liksom. Det är någonting som är fantasiäggande. det, tror jag, och som har gjort att det är det här är något som har intresserat människor länge. Mm. Ja, spännande, eh, Anders Hansen. Och vi kan väl säga då att eh, med det här väldigt eh, trånga sättet att se på människor idag eh, det försöker vi här skapa lite mer komplicerade sammanhang kring. Mm. Med hjälp av dig, bland annat. Ja, det är mm. roligt att försöka mm. bidra till det. Ja.